börjar vi med en italienare i Barça då. Ja, men då säger jag Barella. Barella? Antar jag. Ja, men då säger jag Italien, Bundesliga, Luca Toni. Då säger jag en italiensk vänsterfotbollsspelare, Fabio Grosso. Då säger jag en svensk central mittfältare, Kim Källström. Då säger jag en italiensk, det är tränare där med slipsen eller? Exakt, ja, tränare. Mancini, så. Då säger jag Juventus italienare Andrea Pirlo. Hur ska jag göra då? Axel, har du någon taktik du tänker på här? Nej, jag visste inte, jag tänkte bara att jag skulle försöka se om Sabri inte fattade att han behövde täcka upp det i hörnet. Det var väl det jag hade, nu måste jag ju börja tänka om helt plötsligt. Jag säger Gianluca Zambrotta på Italien och Barcelona. En italiensk spelare i Barca. Jag säger svenska tränare Janne Andersson. Jag lite snabbare va? Vadå jag? Ja. Men jag väntar ju på att den kommer, kör nu. Va? Men så stressigt är det inte. Nu handlar det om strategi. Det handlar om strategi. Säg strategi en gång till och köp lite tid. Bror, det handlar om strategi. Men kör då! Okej, jag säger Marcus Rosenberg i Bundesliga. Svensk spelare i Bundesliga. Då säger jag central mittfältare som har vunnit Premier League, Rodri. Jag säger... blir det hjälp då? Eller? Jag vill bryta den där i alla fall. Men jag säger... Kim Källström då på svenska vänsterfotbollsspelare. Kim Källström är redan lagd. Jaha, på vad då? På svensk innermittfältare är Kim Källström lagd. Istället Behrang Safari. Behrang Safari. Vänsterfot som har vunnit Premier League, Mohamed Salah. Bra läge här nu, Sabri. Vad har du där? Dunderläge! Nej, just det, där. Kör då! Va? Axel? Just det. Ja, men då säger jag en central mittfältare som vunnit EM. Och då säger jag João Mario då. När han var med i Portugal. 2016. João Mario är korrekt. Sen hoppas jag att han definieras som central mittfältare. Han kan ju driva ut lite till kanten också. Men han är ju Ja, varummet vill ta en koll på det tydligen. Det är frågan. Okej, men då vill... Om det är en otydlig... För han har spelat CM. Ja, han är korrekt. Det är korrekt. Varummet vill bara ta en extra koll och försäkra sig. Det var ju lite onödigt val kanske i och för sig. Ja. Jag fattar inte vad... Alltså, vad menas med vunnit PL och Bundesliga? Vunnit Premier League och spelat i Bundesliga. Ja, då säger jag Erling Haaland. Jag har liksom lite slagläge här. Strul överallt här. Ja, jag säger... Emerson Palmieri på en italienare i Chelsea. Är du italienare? Ja. Har du vunnit nu? Nej, oj jävlar. Oj. En blunder. Nej, men alltså Axel, vad fan? En blunder. Vi har att göra med en blunder. För jag började tänka, vi säger att du hade valt en tränare i Premier League som du ser i fyra i rad där. Ja. Då hade jag ändå fått fyra i rad. Ja, det hade du gjort då, för då hade du klivit upp. Men jag hade stress med en tränare som har vunnit EM. Jag kom inte på något. Vad jag tänkte var att om jag tar en svensk i Barça, då kan du sätta din fjärde där. Så jag tänkte bara, det är den jag inte får välja. Då kliver jag ner till vänster istället. Och så missade jag att det var en tränare där. Sabri, slagläge. Ja, jag tar ju Jürgen Klopp. Såklart en av världens bästa tränare som har vunnit Premier League. Bra jobbat. Jürgen Klopp är rätt och du vinner återigen, Sabri. Kolla, nu när vi har korrekta regler, då vinner jag. Får jag fråga, vad menar du med återigen? Har du vunnit det här förut? Va? När vi möttes så vann jag. Då vann han. Ja. Men nu var reglerna tydliga. Vi hade till och med ett varrum som var... De var inte från Premier League den här gången. Det var ett riktigt varrum. Ska jag fortsätta? Fortsätt. Tack så mycket. Ja, bra jobbat. Ja, matchen slutade alltså. Och Sabri vinner denna gång. Kunde ni fler än grabbarna? Eller kanske hade span på någon extra lucka? Skriv i kommentarerna.